Nu ska vi få vara med om någonting helt annat. Vi ska få träffa en svensk som har hela världen som arbetsfält. Han har uppträtt i över 50 länder. Jag presenterar för er, damer och herrar, Jan Gallo. Ja, det står i Jan Gallo heter jag, det hör du. Nu står jag här och funderar på vad heter alla ni? Det tar alldeles för lång tid att berätta. Och så ska jag berätta någonting annat. Det står i programmet att jag ska trolla. Men egentligen så har jag kommit hit för att varma er. För jag vet att det ska drickas champagne i pausen. Och det kan bli ödesdriga effekter av det. Jag ska illustrera detta med hjälp av ett rep och med hjälp av lite vacker musik från orkestern. Lite julmusik. Ett rep, det vet ni, det har alltid två ändar. Och en mitt. Men redan efter ett glas champagne så kan det vara folk som säger tre ändar. Och en mitt. Då kan man ju tänka sig, du som sitter där ute på kanten. Och du tar två glas, då kanske du säger fyra ända. Men det är ju lite besvärligt. Fyra ända och en mitt. Ta en god titt, för det kanske enda gången ni får se det i hela ert liv. Och kom då ihåg att det var i Eslöv när jag satt dem. De som inte planerar att dricka champagne, de kanske kommer till att se någonting helt annat. Till exempel en, två, tre, fyra ända och två mittar. Varför det, undrar du? Jo, det beror på det att nu handlar det inte längre om ett rep. Det handlar om två rep som är precis lika långa. Två ändar här, två ändar där. Och två mittar här nere. Ja, vi kan vara överens om att det är ändarna som är problemet. Så jag eliminerar ändarna genom att knyta samman dem så här med en knut. Så jag likadant med rep nummer två. Två ändar, två knutar att hålla reda på istället för fyra ändar. En ring här. En ring där. Du som sitter där. Om du tar tre glas champagne så kan du säga en stor ring och en liten ring. Och det är väldigt irriterande. Så om detta skulle hända så föreslår jag att vi börjar om från början. Champagne så kan man få för sig att man har gjort saker som man har glömt. Till exempel när du såg den knuten. Nu tyckte jag att vi hörs. Ja, jag tänkte väl det. Men vi gör det en gång till. Så tar vi lite vetenskapligt. Ett rep har alltid två ändar. Där. Och en mitt där. Men efter fyra, fem glas champagne då finns det faktiskt folk som bara ser ändar. Ja, det är sant. Och det finns de som bara ser ett ändlöst rep. Ett rep utan ända. Det kan till och med bli så illa att man ser en knut på det där ändlösa repet. Och det är totalt omöjligt. Man kan inte lösa upp den. För det behöver man... man behöver ändarna. Vi gör så vi hänger ändarna här. Koncentrera ändarna. Så ni ser dem där. Kortare och kortare och kortare. Det här har ingenting med champagne att göra. Det är uthålleriet som kommer in i bilden. Nu blockerar det sig upp nu. Ja. Vi vet nu att det är ändarna som ställer till det. Så är det som så att jag stoppar ändarna. Ner i din ficka. Och då är det så här att de är här. Mitten på killar. Tack så mycket. Jag vill bara att ni ska tänka på detta när ni går ut och lyckas på champagne. För vi har en halvväg kvar efter dig. Okej, tack ska ni ha. The Symphony of the Rings. Och eftersom vi har
En sån fantastisk orkester på här också. Tycker vi ska slå igång bandet nu. Det kommer att bli vacker musik. Från en film som heter Trollkarlen från Oz. Over the Rainbow. Ett fantastiskt arrangemang av Bernt Schunnesson som sitter någonstans där inne och spelar. Det handlar om vingar. Det handlar om 1, 2, 3, 4, 5, 6. Solida, massiva ringar. Två ändlösa band av metall. Och trots det så smälter de samman. Som om de vore gjorda av rök. Den understa med den översta. Och lika lätt som jag satte ihop dem, lika lätt tar jag isär dem. Ring nummer 1, ring nummer 2, ring nummer 3. Uppkopplade i luften. Man behöver bara gnugga ringarna mot varandra så här, så kopplas de ihop. Så, dock inte i Eslöv. I Eslöv måste man bruka en annan metod. Skulle damerna vilja blåsa på ringarna? Ja! Snyggt! Tack ska du ha, tack då! Två ringar här och en ring där. Det blir en kedja på tre. Aldrig brukar vara lugnt och stilla. Här är ett stort hål. Där kan man sticka in handen. Och ta tag i den understa ringen så här. Från botten till toppen. Gick det för fort? Och tog det lite långsamt. Så här. Gick det för fort? Okej, då tar vi slow motion. Man behöver bara blåsa på ringen. Damen där vet man inte. Det är bara blås lite. Sådär. Den här ska hamna in i mitten. Det är den där inte riktigt förstår själv hur den kommer in. Direkt ifrån Kina. Skrämde jag dig? Ring nummer 1. Ring nummer 2. Ring nummer 3. Så började jag tänka, tänk om jag skulle gå ner och bara sitta där och lyssna. Hur vackert det lät. Tunikorkestern, stor applåd för dem.